I veckans Sparpodden pratar vi bland annat om... Jag tror vi tappade 45% av omsättningen under Q2. Så det var ju ganska hård smäll så att säga, för firman. Vi satt faktiskt på en closing-middag. Även fast det var mitt i coviden. Fyra pers på väldigt långt ifrån varandra på restaurang. Och då kom det här SPAC upp. Jag tror att den här screeningen som vi håller på med idag är en form av game changer framöver. Veckans gäst är vd för ett investmentbolag som kraftigt överavkastat mot Stockholmsbörsen över tid. Han är dessutom vd för deras SPAC som fortfarande letar efter ett bolag att ta över. Och nu är han här. Det är Bures vd Henrik Blomqvist. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Henrik, du är vd för Bure. Och det har nog säkert jättemånga av våra kärntittare koll på. Men jag tror också att det finns många som inte har stenkoll på vad ni faktiskt gör. Kan du göra sån så här hisspitch? Absolut. Bure är ett så kallat investeringsbolag. Vi äger 14 stycken bolag som vi tycker väldigt mycket om. Som vi försöker hjälpa till att bli så bra och så framgångsrika i sina affärer som möjligt. Det är våra så kallade portföljbolag. Och det är det vi tycker är... Vår roll är att hjälpa dem att bli bättre och mer framgångsrika i sina affärer. Och då ökar det värdet på Bure och Bure blir mer värdefullt. Och i inledningen så sa jag att ni har överavkastat Stockholmsbörsen över tid. Och det brukar ju vara något man brukar säga är väldigt svårt. Att man kan överavkasta börsen men det är svårt att göra det över tid. Vad har varit liksom era nyckelfaktorer för att lyckas? Jag tror... att vår långsiktighet är en av dem. Vi ser saker på kanske ibland ett obehagligt långsikt. Våra två största innehav har vi varit delägare mer än 20 år. Men det grundar sig väl i att jag tror att riktigt stora förmögenheter skapas över långsikt. Det finns många bra exempel på det i Sverige. Vi kan titta på Securitas, familjen Douglas, H&M och så vidare. Alla de här har haft säkert massor med möjligheter att sälja sina verksamheter. Men att orka... och vilja och tycka kul och äga på lång sikt. Det tror jag skapar goda förutsättningar för stora förmögenheter. Nummer två, det är att vi är ganska selektiva. Vi har 14 bolag idag. Och om vi ska ha fler, ja det kanske blir några fler. Men på sikt så är det väl ungefär så. Det är vad vi klarar av just nu. Och då gör man liksom, koncentrerar man sig på de sakerna man ska göra. Och väljer förhoppningsvis rätt saker att göra. Och av de här bolagen så är inte alla noterade. Nej. Utan en hel del är onoterade. Yep. Hur ser du förhållandet där? Noterat versus onoterat? Ja, det är en väldigt vanlig fråga. Om vi bara investerar i noterat eller onoterat. Och vi är då lite allätare i det här sammanhanget. Eller på positiv note, lite opportunistiska om man säger så. Och det har väl att göra med att vi har inte skurit kakan på noterat och onoterat sektor eller bransch och sådär. Utan vi ser till oftast i situationen. Vad är det Bure kan bidra med? I ett investeringsläge som gör att det kan bli ett bra och framgångsrikt företag. Och det ser lite olika ut i olika miljöer, vid olika situationer. Kan man summera att när ni hittar ett bra case, då kör ni på det, vare sig det är noterat eller onoterat, oavsett bransch? Absolut. Och det har väl att göra med att Bure som aktie är ju ett investeringsalternativ. Som ett spararalternativ kan man väl säga. Och då gäller det att på något sätt dels urskilja sig lite från mängden. För det finns många olika, man kan investera i fonder, man kan göra en massa olika saker. Och dels då försöka hitta en modell som fungerar, för vilka kapaciteter man har att kunna lyckas. Och då har vi sagt att okej, vi ska vara en portfölj av lite olika saker. Med lite olika risk, men också med olika möjligheter. För om allting är av samma sort, så blir det också ganska hög risk i det. Så att, ja... Ta 2001 till exempel, om vi bara hade haft telekombolag, vilket vi hade ganska många av vid det tillfället, då blir man ganska sårbar. Och därför blir det lite olika branscher, lite olika storlekar på bolagen, lite olika mognadsgrad och både noterat och onoterat. Men det är faktiskt en sak jag undrade över, att om man så här, vissa investmentbolag fokuserar någonting på något, ni har ju en jättespretig portfölj. Alltså det är allt från maskritare i Micronic till IVF och de... Det är liksom så ingen rak koppling där, utan det är att ni... Är det en medvetet att ni diversifierar er, eller har det bara blivit så för att ni bara hittar lite olika case? Nej, och det är lite medvetet att diversifiera sig riskmässigt, men också möjlighetsmässigt.
För att det är olika bolag i olika stadier behöver olika saker. Och vissa saker har då, så att säga, i tidigare stadium så behöver man lite olika typer av hjälp som en ägare eller som styrelsemedlem. Och när man är mer mogen så finns det mer så här, muskler i verksamheten än vad det finns utanför, så att säga. Och då brukar vi säga att okej, vi brukar hitta situationen där vi kan liksom, hjälpa till och skapa framgångsfaktorerna, så att säga. Det är inte vi som gör det, det är bolaget i sig. Man får inte glömma det, att vi tycker att våra portföljbolag är det finaste och vackraste vi har. Det är våra ädelstenar, så att säga. Vi själva, nej, vi kan gärna vara lite i bakgrunden om vi ser till våra bolag. Men ändå så här, du pratar om vad kan Bure tillföra när ni tittar på ett case och så vidare. Ni sätter ju i bakgrunden. Vad är det ni gör i bakgrunden? Nej, men vi jobbar ju från ett styrelseperspektiv och ett ägarperspektiv. Och det är viktigt, tycker jag, när vi i vår lilla modell, det är väl att vi håller isär de olika nivåerna på företaget. Management gör sitt, styrelsen äger vissa frågor och ägarna äger vissa frågor. Och det är så, när man är huvudägare som vi är i nästan alla de här bolagen, så är det ju så att ansvaret kan inte fördelas högre upp eller längre bort. Utan jag tror det var Eisenhower eller någon i Amerika som sa, the buck stops here. Och det är att ansvaret befaller till slut här. Och det är det vi kan liksom ta som ägare och huvudägare. Men så sätter vi styrelsen, och det är ju för att vi har ofta en idé tillsammans med management och givetvis att liksom vart bolaget ska tas strategiskt och operationellt och allt sånt här. Och då är vi med och hjälper till att genomföra de sakerna. Så vi har ofta en plan tillsammans liksom med management som man utarbetar. En ägaragenda kallar vi det för. Och den här styrelsemodellen som ni har, är det så att ni tillsammans i Bure sitter och gör upp en plan på lång sikt och sen ska styrelsen få management att agera så? Eller hur konkret gör ni det här? Nej, det är ju inte så att ägarna kan gå till styrelsen och säga att nu gör ni det här. Och sen så säger styrelsen till management, nu ska ni göra det här. Det är inte riktigt så det funkar. Jag tror att det var Sven Hagström som uttryckte som att en styrelsens ordförande är det som en dirigent och sen är styrelsen orkestern. Någon måste liksom se till att musiken spelar i takt och ihop. Och det är väl lite så vi ser oss, grades inte allt långt därifrån om man jämför med oss, att det gäller ju att få den här dynamiken att uppstå mellan ledning, styrelse och ägare. För om det är konflikt däremellan, då har man väldigt små möjligheter att lyckas. Men om man uppnår den här dynamiken, att det finns en framgång och det blir positiv energi, då kan man nog göra väldigt, väldigt mycket. Det är intressant att du säger att det finns att konflikter, det är något negativt. Men kan inte det också vara ibland positivt för att pådriva nödvändig förändring? Jo, det finns ju olika sätt att skapa förändring. Konflikt kanske är, jag ska säga, inte nödvändigt. Det är kanske det sista valet någonstans. Jag tror inte riktigt på att konflikt är vägen att gå. Men det finns ju alltid olika synpunkter, hur man ska, olika modeller, tidshorisonter bland ägare och styrelse och så vidare. Men man måste väl liksom ha respekt för olika människor vill olika saker. Men det går väl att lösa dem på ett, vad ska man säga, bra sätt. Det behöver inte bli konflikt bara för det. Du pratade om att ni har diversifierat er lite i olika branscher. Och så kommer jag att tänka på, till exempel finns det ett sydafrikanskt investmentbolag som heter Naspers som köpte en liten del av Tencent, eller en ganska stor del av Tencent, som sedan har svällt upp till 98% av det substansvärde. Mm. Riktigt så ser det inte ut i er portfölj, men det är definitivt två bolag som dominerar, och det är Micronic och Vitrolife. Yep. Och blir det inte att man tappar lite diversifiering när man har två så tunga bolag, och spelar det så stor roll för dig? Om jag börjar i del två, om det spelar stor roll. Svaret är nej på den frågan. Jag skulle säga att det finns ju, om du ser till en aktiefond så finns det också ofta regler för hur mycket en aktiefond får äga. Och då kan man ju bli tvungen att sälja för att man inte ska passera vissa gränser. I ett investmentbolag och med ett ganska öppet mandat som vi har så kan vi ha en ganska, vi kan ha den typen av portfölj att vissa bolag står för en stor andel. Så det är lite en möjlighet. Nummer två, det är att bara för att Micronic och Vitrolife då de sista 10 åren har performat eller gått väldigt, väldigt bra, vuxit mycket i värde, ska man sälja dem då bara för att de har blivit för stora i portföljen? Det känns kanske lite ologiskt. Jag vill ju äga de sakerna som går bra och är fina. Förstår du vad jag menar? Så det är så jag ser det. Att sen om man ska sätta det i ett portföljtänk, absolut. Men att sälja på grund av att de är för stora i min portfölj, det tror jag är, då tror jag att man har ser på lite fel sätt.
Och om man vänder på det då, de bolagen som är kanske inte lika stora i portföljen, har det någonsin hänt att du tänker så här, oh, men kanske kan vi sälja upp lite Mycronic för att gå in tyngre här? Och det... Ja, det har vi gjort faktiskt. Både i Mycronic och Vitrolife har vi så här, sålt marginella, hyvlat lite om vi säger så, ja, för att kunna göra nya investeringar. Och det har väl att göra lite med att investmentbolagsmodellen är ju väldigt värdebetonad. Det är inte så att vi äger inte 100% av alla bolag, några absolut. Men kassaflödesmässigt så är det lite begränsat. Det är mycket värdeuppgång som har varit den sista tiden, men inte kassaflöde kanske så att säga in i till Bure. Då måste man sälja någonting eller så måste man ha olika andra modeller så att säga. Och där så har vi då hyvlat 2 eller 3 gånger tror jag på de här innehaven. Nu vet jag inte exakt vilka nivåer jag tänker tillbaka vad vi är just idag, men jag tror att det är 3 av de sämsta affärerna jag har gjort i alla fall. Det låter ju onekligen motvilligt till att hyvla. Ja, jo, det är klart. Jag tycker det är tråkigt för jag tycker att de här företagen är fantastiska båda två. Men ibland så måste man se till om det finns nya möjligheter. För det är väl lite som att de små förväntas ju bli stora också i min värld. Det är lite som snöbollar. De rullar och rullar och blir större och större. Men det hindrar ju inte de stora att rulla vidare också. Så jag vill ju att allt ska växa. Så vi har ju 14 innehav idag och det är inte så att jag hoppas att, eller jag förväntar mig att något misslyckas, utan jag försöker lyckas med de sakerna vi äger. Det är en ganska selektiv modell och det var det jag började med att säga. Att vi skjuter inte brett och hoppas på att några lyckas och ska, och det därav blir bra, utan vi vill ju lyckas med allt vårt bolagsbyggande så att säga. Men investmentbolag eller all typ av investeringar kräver ju lite humankapital, kunskap och... Kanske är det så att investmentbolag som har fokuserat på någon form av bransch är för att de har mycket av kunskapen sitter mot den branschen. Yep. Hur har ni lyckats få en sån spretig portfölj och ändå ha kunskaperna om alla de här olika fälten? Jo, om vi går tillbaka till styrelsearbetet, vilket är vårt operativa organ om man säger så. Så är det så att i en styrelse så behövs det lite olika kapaciteter. Specialistkunskapen behövs absolut. Och det kanske inte alltid vi som står för den. Om vi är typ ordförande, då kan vi stå för lagledarrollen så att säga. Och då behöver man inte ha specialistkunskapen, för det finns kanske i de andra styrelsemedlemmarna som man väljer in i en styrelse. Det är nummer ett. Men om man tittar till urvalet, var vi investerar och hur vi kan då bedöma om det är en bra eller dålig, eller kan bli en bra eller dålig investering. Ja, då får man ta hjälp av det, den historia man har, den erfarenheterna man har och framförallt kanske av det nätverket man har. För det finns ofta där och det blir... Så här, lite ofrånkomligt ibland att nya investeringar ligger lite i närheten av de grejerna man redan äger. Så de är inte så långt ifrån varandra, alla de här som du försöker säga att de är. Men lite spretigt, absolut, men inte så spretigt. Okej, okay, och då tycker jag att vi börjar kika på ett av era stora innehav, Mycronic. Mm. Som jag har haft koll på länge. Mm. Ändå så är det väldigt svårt förklarat för alla andra vad de faktiskt gör. De gör maskritare. Var i värdekedjan är de och så vidare. Kan du förklara, vad är det Mycronic gör? Ja, de har fyra idag i och för sig, men två huvuddelar i affären så att säga. Och det här är ju en sammanslagning mellan två företag, ett som heter Mycronic och ett som heter Mydata. Mydata hade då Bure, eller dåvarande Scanditech som det heter, varit delägare i sedan 1989 tror jag. Något sånt där. Mydata gör robotar för sätta komponenter på kretskort. Det kallas för pick-and-place-maskiner. Här kan man, det är sådana här armar som åker och flyttar, alltså man sätter på olika typer av komponenter på de här gröna korten. Det kan man göra för olika sektorer eller olika typer av kunder. Antingen så gör man det för typ iPhone som det görs miljontals av, då ska det gå väldigt, väldigt fort och det är samma saker kort som görs hela tiden. Eller så har man lite mindre serier som, med en högre omställningshastighet. Så vi har lite olika maskiner inom det området. Dels, och inte bara pick and place utan även liksom din produktionskedja. Vi har andra maskiner i det, den produktionskedjan. Det andra benet då som mönsterritarna som du var inne på, eller pattern generator som det heter. Då gör vi en del i produktionsprocessen för att göra skärmar. TV-skärmar från början och även mobilskärmar idag och för bilar och sådana saker. Och det är så att när man gör dem så gör man först en så kallad submask och det är den första skärmen, liksom masken som man, och ur den så skapar man repliker till alla andra skärmarna.
Och det här är då en otroligt högavancerad teknologi som jag, det låter som jag inte riktigt kan gå in på exakt hur den funkar, för den är komplicerad. Men vi gör det. Det gör vi bland annat för skärmar och även då för semiconductors faktiskt, alltså halvledare då. Men det är intressant att du nämnde ju i sammanslagningen så var ett av bolagen någonting som ägdes av Scanditech som var... Ja. Var det, visst var det så att du började i Scanditech och sen kom in i Bure, eller hur var det att läsa? Nej, jag har ju då varit i det här företaget som har hetat tre olika saker under min tid sedan 1999. Det började med att heta Scandigen från början. Och det var väl en investeringsverksamhet som Bertil Åberg och Thomas Fischer startade en gång i tiden. De skulle investera i medicinbolag. 1998 så bestämde de sig för att sälja den här verksamheten eller köpa en annan verksamhet som var större, som var ett omvänt förvärv så att säga. Och då kom ju Dag Tigsköld och Johan Björkman och Lars Witzell in i den här. Och deras innehav, det var Axis Communication bland annat och Mydata och såna här saker. Och då blev liksom det nya Scandigen var till 80% Björkman Tigskölds investeringar. Och sen bytte vi namn 01 kanske, till Scanditech, för det var mer tech än gen i portföljen. Och sen så 2010 då så gick vi ihop med Bure och då blev det den gamla organisationen i Scandigen, eller Scanditech, förlåt, blev den nya organisationen under varumärket Bure. Och Bures organisation i Göteborg då lades ner. Och sen dess heter Bure. Och så är din väg in där. Så att, den är ju tätt sammankopplad med Micronic-resan också kan man väl säga. Ja, då heter Mydata framförallt i den delen. Och det var, ja, så det fanns med från början. Och egentligen, de stora, alla, både Vitro Life kommer från Scanditech-sidan också. Så att det enda som finns kvar från Bure är egentligen, ja det är väl två mindre innehav idag egentligen. Ska vi säga. Men anledningen till varför vi gick ihop Scanditech och Bure, det var ju förvärvet av Carnegie Investment Bank 2009. Okej. För det var ju Bure som köpte in sig i Carnegie, köpte från staten tillsammans med Altor. Och vi var ju då huvudägare i Bure, Scanditech var huvudägare i Bure. Och då affärerna blev liksom, det blev lite låda i låda, så då var det lika bra att slå ihop dem. Okej, ja men då så, då blev det förenklat. Precis. Ja, nu känns ju Bure rätt enkel att få en uppsyn på. Man ser en innehav, yep. That's it liksom. Det är ganska renodlat. Ja. Och det är liksom Micronic vet jag, för när jag började på EFN och en gång i tiden finansjournalistiken där, så kom jag ihåg att då var det hett kring Micronic, för det var mycket blankare där som hade ett case. Och sen så gick det väl ändå ganska bra för Micronic till slut ändå. hur var den perioden? Nej, den här blanka situationen, det började väl med att gamla Micronic som var börsnoterat var väldigt volatilt. Det var, vissa år så var det fantastiskt, tjänade en miljard och andra år så förlorade de en miljard. Och det var för att de här stora maskinerna som är ganska dyra, de är, kan kosta upp till 40 miljoner dollar styck. Gör ju liksom, får man en sån, säljer man en sån så blir det ganska bra, säljer man inte en sån så blir det inte så bra. Så när vi gick ihop Mydata och Micronic då 2009 så var ju tanken att försöka få en lite jämnare liksom utveckling på den här firman. Att balansera de här två affärsområdena. Och det är väl det vi har gjort under den här tiden. Så nu sitter man på de sista 5-6 åren här. Framförallt var det då så har det här blivit en ganska stabil verksamhet. Inte riktigt lika slagig längre. Och det var väl det blankarna var ute efter. Att det kommer inte säljas sådana här maskiner. För det har ju visat sig förut i historien att det ska inte säljas ibland. Och ibland säljs det. För det är jättelånga produktionsserier här. Men det inträffade inte riktigt. Utan nu är det lite mer så här industriellt kan man väl säga. Var du någonsin orolig över blankarna? Eller hur hanterade du det? Ja, det fanns en ganska lång diskussion om vi skulle göra någonting åt det. Och då vet jag inte hur man ska göra, men det är ju väldigt svår materia att som bolag eller som styrelse, som ägare, börja liksom managera aktien. Det tror jag inte riktigt man kanske ska göra. Och liksom hur man motar de här blankarna med olika typer av återköp eller vad man nu ska göra. Det är liksom, jag vet inte om det är någon vidare bra idé att göra det egentligen. Så vi gjorde faktiskt ingenting åt det. Vi såg till att affären eller företaget utvecklades på det sättet som vi tyckte den skulle göra i alla fall. Jag kommer ihåg att dåvarande vd Luna Olving, när man frågade henne, så sa hon alltid så här: jag ställer upp på allting,
Men jag har ingen kommentar om blankarna. Ni kan fråga, men ni kommer inte få något roligt svar. Och det är väl en väldigt, det visade sig vara en ganska bra inställning. För att det löstes ju organiskt, om man säger så. Det löste sig organiskt. Och vad är framtiden för MyChronic då, på tal om organiskt? Är det att låta det här puttra på som det gör nu? Eller är det att göra förvärv? Puttra på, vet jag. Det kanske fanns något negativt i det, det tror jag inte. Hoppas jag inte i alla fall. Nej, jag tycker MyChronic har enormt spännande på många sätt. Ett väldigt högteknologiskt bolag med världsledande positioner egentligen inom alla sina affärsområden. Det finns, man kommunicerar nya finansiella mål här under hösten och det, med både ökad omsättning, vinst och även hållbarhetsmål, så att jag menar, det finns stora ambitioner för den firman och hur de tycker att det ska utvecklas. Ja, jag tycker faktiskt vi går vidare till det andra bolaget som är väldigt stort, och det är ju Vitrolife. Ja. IVF och alltså, jag vet inte om det var den bästa aktien kursmässigt på 10-talet, men åtminstone är en av de bästa i den utvecklingen. Hade du... Om vi tar bort föregående år, eller? Ja, om vi tar bort föregående år, men om jag bara kollar på 10-talet från 2010 till 2020, ja. Jag kommer ihåg absolut att de var bland de bästa då. Absolut. Var du, när du gick in i Vitrolife med Bure, trodde ni att det skulle bli så stort? Vitrolife investerade, alltså vi scannade igen vid det tillfället, för då kom jag tillbaka i historien. Ja. 1999 tror jag att vi kom in eller något sånt där. Vi ägde en fabrik i Edinburgh som gjorde hyaluronsyra, vilket är en del av komponenterna i Vitrolifes media idag. Det här var en gammal historia i Skandien och vi försökte göra något bra av det. Och då hittade vi, eller vi träffade det här bolaget i Göteborg som heter Vitrolife och slog ihop det. Det var inte så stort då, 70 miljoner kanske eller någonting i omsättning. Och då hade man ett media, och det här mediet, det är det man kultiverar äggen i, eller de här, när man gör i vitro. Jag brukar kalla det för gucket, du förstår man, det är som en mänsklig media. Sen har vi då utvecklat det här. Min kollega Patrik Tigsjöld var då ordförande i 10 år, tror jag, eller något sånt där. Magnus Nilsson, som var vd då under nästan 12 år, tror jag, eller något sånt där. Och sen 2013 så har Thomas Axelsson varit vd. Och vi, då har vi bytt ordförande också 2 gånger. Jag personligen har ju suttit i styrelsen sedan 2018, tror jag. Innan dess var en kollega till mig som heter Fredrik Mattsson. Så vi är flera personer som har jobbat i det här bolaget. Men det är klart att det här är en fantastisk historia och en enorm stimulerande resa vi har gjort. Jag kommer från ingenting svenskt i Göteborg och har blivit egentligen världsledande i det vi håller på med. Vi har väl en marknadsandel som är, ja, det är vi och en till som har i huvudmarknadsledare i den här, i världen på de här sakerna. Och det är otroligt spännande att få vara med och se det, så att säga. Sen har vi, varför aktierna har gått, det, vi hade, jag tror vi haft, innan covid kom så hade vi 64 kvartal i rad med ökande omsättning. Och det är klart att det inger ett visst trovärdighet i hur man driver business och hur bolaget utvecklas och vilken marknadsposition man har. Du nästan gick in på nästa fråga, men ja. Covid. Ja. Hur blev det med covid? Ja, vi hade väl, vad var det, Q2 20 va? Eller 21 måste det ha varit. Q2 21 var det väl då kom. Ja. Jag tror vi tappade 45% av omsättningen under Q2. Sen kom det tillbaka under Q3, Q4 samma år. För att vara tillbaka ungefär i Q1. Så det var ju ganska hård smäll, så att säga, för firman. Men vi tjänade pengar hela vägen igenom och hanterade det på bästa möjliga sätt. Ja, det är inte en tillväxtaktie som behöver knuffas in med pengar för att överleva, utan de är kassaflödespositiva. Jo, och det är ju en av våra modeller. Att liksom, vi tror ju på lönsam tillväxt, vi brukar kalla det. Alla våra tillväxtbolag, det här har ju vuxit under massa år, att lönsamhet är en viktig del i det. Och vad, så här, den växer igen nu och jag bara tänker så här, vad är potentialen? Finns det, är det inpriset redan eller tror du att det finns ännu mer potential kvar att hämta i Vitrolife? Jag ska inte kommentera aktien och vad som är inne i priset eller inte, men som verksamhet så är man väl en av två världsspelare på det här. Och då pratar jag då inom reproduktionsteknologi, alltså IVF,
både då ägg, frysning och så här, hur man då ska hjälpa till och skapa friska och barn, hälsosamma barn. Och jag menar, från början så var det här, vi var ju duktiga på det här i Sverige. Redan på 70-talet tror jag, Lars Hamberg gjorde den första IVF:en i Sverige och så vidare. Men alltså det, vi vet så lite om den här processen, hur man gör barn. Alltså, och sådär. Så att jag tror det kommer finnas massor med intressanta möjligheter i den här verksamheten framåt. Och det förvärvet gjorde förra året när vi köpte in det här företaget, liksom, förvärvade iGenomics, som håller på med screening av liksom poster och ägg för att se att, att det är friskt och hälsosamt. Liksom, det kommer komma en massa sådana här saker, nya teknologier, hur man gör att allting ska gå rätt till, så att säga. Men om man, det låter som du kommer vara långsiktig i den här. Om man, I Vitrolife? Inte i alla, men, nej, men i Vitrolife specifikt som vi pratar om, ja, just om. Absolut, vi är alltid långsiktiga. Det vi tycker jag är otroligt spännande. Extrapolera detta, säg 20 år framåt, eller 10 år. Finns det något du tror är det här, liksom, det här är, kommer vara en game changer? I vitro? Ja. Jag vet. Jag tror att den här screeningen som vi håller på med idag, med de här olika typerna av tester på DNA och gensekvensering, är en form av game changer framöver. DNA-sekvenseringen. Någon kollega till mig som alltid har sagt att, jag menar, vi kommer, när man gör barn i framtiden så kommer man alltid göra det in vitro. Alltså man tar ut spermier, man tar ut ägg och så befruktar man utanför kroppen för att sen göra det. För att ha kontroll på processen. Om det är kul eller bra eller roligt eller tråkigt, det vet jag inte. Men det spelar ingen roll. Men jag tror att vi kommer vara väl måna om att få kontroll på den här processen så att det blir friska barn. Det tror jag det kommer. Och det här hjälper vi till med att göra. Det är otroligt spännande, om inget annat. Vi ska strax tillbaka till intervjun, men först vill jag berätta om det stora spararpriset som vi på Nordnet arrangerar. Tänk er en Oscarsgala fast för svenska bolag som är börslistade, som prisas i olika kategorier. I år så har vi 3 kategorier man kan vinna, och det är dessa nominerade. Årets genombrott så har vi BioArctic, Bone Support, Orrön, Energy, Mildef och Saveland. Sen har vi kategorin Årets revansch. Där hittar vi Camurus, Bone Support, Storytel, Biko och Waystream. Och i investerarkommunikationen så har vi SBB, Skanska, Sivers Semiconductor, Spiltan Invest och Saveland. Omröstningen är öppen. Vi har fått in hur många röster som helst, men ännu finns det tid kvar. Måndag den 23 januari så delar vi ut priset i en livestreamad minigala som ni kan följa gratis på YouTube. 19.00 börjar den, så ställ in i kalendern. Stora spararpriset måndag den 23 januari. Då kör vi! Tillbaka till intervju. Senare i Sparpodden. Det måste finnas olika alternativ i en finansmarknad, för annars är det inte riktigt marknad. Liksom. Finns det bara ett sätt att göra det på, då blir det ganska trist. Vi satt faktiskt på en closing-middag, även fast det var mitt i coviden. 4 pers på väldigt långt ifrån varandra på restaurang. Och så pratade vi om det, och då kom det här SPAC upp. Ni kan hitta någonting som kanske är lite för litet. Vad gör ni då? Ja, och det, visst är det så. Det här blir ju som att hitta den här fyrkanten som ska ner i leksaken. Du vet, när man ska hitta formerna. Och det är verkligen, det blir lite så. Nej, men vi har ju satt upp en drömbild. En liten så här önskelista inför jul, så att säga. Var ska, hur ska det här se ut? Så här, jag kan ta en tittarfråga. Vi fick Absolut. In jättemånga tittarfrågor. Men då är det Mikael Svensson som frågar så här: vilken investering har störst potential på 5 års sikt? Och vad är det, svårt att välja bland sina favoriter, men har du någon du tror har störst potential? Det beror på hur man ser potential, antingen i kronor eller i procent. För vissa av våra mindre innehav så är procenten enklare att nå, så att säga, men det kanske blir färre kronor. Och har vi då 15 miljarder eller någonting i tillgångar som vi ska få avkastning på, så har ju, och det här är ju då ökat under de sista 8-10 åren som du har sagt, så att då måste man ju liksom hänga med i portföljen så att alla tillgångar eller alla innehaven som vi har kan påverka helheten. Det är ju en matematisk beräkning, så att säga. Så att, och där har vi försökt vara ganska noggranna med att inte liksom
Vi har en lång sladd med massa spännande, för det är alltid spännande med nya bolag och mindre bolag i venture-industri och så vidare. Men de kanske inte riktigt kan påverka helheten så att säga. Så hela min ambition är att vår portfölj 14 innehav ska kunna påverka de grejerna, eller våran totala net asset value som det heter. Och i olika mån såklart. Vissa saker är ju mer hävstång i än andra. Och då är det så att om vi tittar på vår portfölj så har vi försökt ha lite olika delar. Någonting som är lite så här jättespännande, så här high reward, 10x, hur kan man kalla det där. Vi kallar det för high reward, men det är också high risk såklart i ett sånt. Om vi hade en hel portfölj med det, jättespännande, men också ganska hög risk. Därför har vi ett annat del av portföljen som vi kallar kanske lite mer kassagenererande. Och det är då ett sånt som ska kunna ge kassa till Bure. Det är stabilare bolag, vedertagna affärsmodeller, liksom bevisad historia och så vidare. Det är ett annat lite mer, ett annat hörn. Och sen så har vi liksom merparten som är vår målavkastning som är 12% per år i avkastning per år. Och det är lite så här, där ligger en merparten av våra innehav. Det är klart att vi har ju massor med de här, eller massor, vi har ju flera av de här lite mindre som i superstor potential, men det är också lite högre risk, så det är lite svårt att säga vilken. Men tycker du någon av dem av dem är extra spännande? Ja, men det finns ju massor, vi menar Yubico till exempel som är delägare, som är cybersecurity-bolag vad det gäller autentisering på nätet. Det är ju en fantastisk historia också. Det har funnits sedan 2007 och har 19 av Amerikas 20 största techbolag som kunder och växer hur mycket som helst. Men det är ju fantastiska bolag. Men allt har ju liksom, allt måste vara betydelsefullt i min portfölj. Men många av, det är liksom, vi tycker ju allting är spännande. Vi tycker ju om de här sakerna. Det är ju liksom därför vi håller på med det här. Det kanske är därför ni är så selektiva. Ja, men det blir ju så. För annars blir det ju, alltså lite så här erfarenhet, det gäller ju, man kan göra mycket bra saker här i världen och i livet. Men det gäller att göra rätt saker. Och har du lite färre saker, då blir det ofta fokus på rätt saker. Jag var på något seminarium för länge sedan och det var någon som sa något klokt som jag tyvärr inte kommer ihåg vem du var. Men det var en intressant tanke. Men han sa någonting att förr så var det så att man hittade tre bolag inom en nisch och så valde man den man trodde hade bäst chans att lyckas och satsade på det. Mm. Och idag med all indexering så gör man inte det, utan man satsar en tredjedel på alla tre bolagen och hoppas att någon går bra, bättre än de andra två och så. Mm. Tycker du att det har, av allt indexsparande och allt det där, att man har tappat den här riskkapitalistgrejen, att hitta vinnaren i singular? Nej, jag tycker att nog vår finansmarknad har utvecklats ganska för olika delar. Klart, indexfonder och sånt har ju blivit jättestort. Det är därför vi håller på med det här Atlas som är lite mer aktiv förvaltning, för vi tycker att det är en bra komplement. Sen har det ju hela private equity-industrin som har vuxit som bara den de sista 25 åren och har varit fantastiskt framgångsrika. Mer framgångsrika än den tråkiga investmentbolagsmodellen så att säga. Och sen så är det venture-industrin som har kommit och gått. Jag började i venture 95, på med det 2000. Sen försvann ju venture-industrin i 10 år i Sverige för att nu vara tillbaka här sedan 10 år så att säga. Ja, men det går väl lite trender, men jag tycker det måste finnas olika alternativ i en finansmarknad, för annars är det inte riktigt marknad. Liksom. Finns det bara ett sätt att göra det på, då blir det ganska trist. Liksom. Ja, men kul. Jag kommer gå in på det vi troligen, eller det jag vet vi har fått mest frågor kring. Okay. Och frågan är ju så här enkel. Fråga om Burespack. Och det har vi fått i olika format. Så long story kort, SPAC, det är ett bolag som ska leta efter ett annat bolag som de förvärvar. Och ni har en sån i portföljen och du är vd där. Ja. Hur går Bure SPAC? Ora, ja, vi har ju startat det här 18 månader sedan, 20 månader sedan. Så vi har väl 15 månader kvar innan den här tiden går ut. Vi letar ju. Och det har ju varit, marknaden var ju, när vi satte igång det här, vi lyckades väl träffa topparnas topp när vi lanserade den här i mars. Ett halvt år sedan. Då var ju liksom, börsen var ju, och aktiemarknaden var ju hur stark som helst första halvåret, första 8 månader. Var det lite därför ni lanserade den just då? Nej. Alltså, jag har en lång story, lite kortare då. Vi gjorde nyemission i Bure först, vilket är väldigt ovanligt att investmentbolag egentligen gör på det sättet. För att det är ofta, är det rabatt till deras tillgångar, så kallad substansrabatt. Nu hade vi ett substansvärde som låg ungefär på aktiekursen. Så då tyckte ägarna att det kan vara okej att ta lite utspädning för att ta lite kapital.
ta in lite kapital. Covid kom, vi trodde att det skulle kunna komma en hel del affärsmöjligheter i det där och ha lite mer ändå slitskassa kunde vara intressant. Så då gick vi faktiskt ut till ett begränsat antal, lite friends and family och några nya och frågade om det här var intressant. Och det visade väl så att vi fick liksom hugg på de här investerarna. Så då tog vi in 1 miljard, vi hade säkert kunnat ta in lite mer, men ägarna tyckte att det där räckte med utspädning och den här miljarden fick vi in i buren så att säga. Men vad, då märkte vi att intresset för det vi höll på med var, vi kanske blev lite positivt överraskade till att det fanns det stora intresset till vår verksamhet. Så vi satt faktiskt på en closing-middag, även fast det var mitt i coviden, 4 pers på väldigt långt ifrån varandra på restaurang. Och så pratade vi om det och då kom det här SPAC upp. Det var ju ganska hett liksom. Mycket knasiga saker i Amerika, med mycket spekulation och så vidare. Men då fanns den här Bill Ackman som satte ihop sin Tantoin, tror han heter. Och det är en stor väsentlig skillnad. Han stoppade in väldigt mycket egna pengar i den där SPAC-en. Och då började vi fundera lite på egen kant. Så här, men är det så här vi skulle kunna göra? För det finns så att vi har ju en investmentbolagsmodell som är ganska straightforward. Alltså den är ganska enkel. Vi investerar pengar och så får vi avkastning. Det är inte en private equity-modell med carry och med delar på uppsidan. Med lite mer hävstång i den om man säger så. Så då började vi tänka på SPAC-en. Skulle vi kunna göra en, kanske vidareutveckla vår investmentbolagsmodell lite här? Är det någon som vill saminvestera med oss på något sätt? Och så blir det bra så kanske vi kan få lite mer av det, så att säga. Om vi lyckas med det vi säger att vi gör. För vi tar ansvar för det, så att säga. Vi kallar det sponsor, som det heter. Och på den bogen blev det. Så det blev en ganska försvenskad modell av SPAC-en. Inte så mycket bells and whistles, brukar jag säga. Utan vi tog in pengar, Bure stoppade in 700 miljoner, 20% av det här tillsammans med några ankarinvesterare upp till 60% och sen så 35 000 aktieägare tror vi fick till slut. Och vi har då en option som är ganska lång, så om det här blir bra så kan vi få lite mer ägande. Och det är intressant för oss. Så att egentligen är det väl att vi har tagit in pengarna för investering innan vi hittat investeringen istället för att hitta investering och sen gå och hitta några som man ska göra. Stoppa in pengarna med, så att säga. Det är inte svårare än så. Men med det sagt så har vi gjort den här noteringen och vi tycker att vi har ganska lång erfarenhet av att driva noterade bolag. Vi tycker att den svenska bolagskoden fungerar fantastiskt och man kan vidareutveckla bolag på väldigt bra sätt med det. Så vissa privata bolag kan vara bra av att komma in i noterad miljö och fortsätta sin resa i utvecklingen och så vidare. Och det var där vi var. Sådär. Och därav så kom den här SPAC-en. Och då lyckades vi liksom träffa den här toppen. Och så. Men det är liksom, när man ska göra affär så gäller det att köpare och säljare är på samma nivå, så att säga. Och när börsen då rusade ganska mycket andra halvåret här förra året, ja, alltså 21 då, så då skenade priserna kanske lite, tycker jag. Det blev lite högt värderat allting. Det var lite svårt att komma till och hitta en bra affär. Sen efter, ja, det var väl på nyårsafton var väl toppen och sen så var det ju precis tvärtom, var det ju rakt ner. Och det är ju samma läge då, att bid and ask, alltså vad någon vill sälja och någon köpa, för det går ju liksom lite isär, det glappar en del när slagen blir så stora. Så det var väl lite utmanande start här första året. Och nu håller vi på att möts lite här och där, så det är lite intressant ut. Att först hitta investeringen och sen få in pengarna jämfört med hur ni gjort med SPAC-en som är tvärtom, är en fördel att man vet ju vad det kommer att kosta. Absolut. Hur gör ni med den problematiken? Ni kan hitta någonting som kanske är lite för litet. Vad gör ni då? Ja, och det, visst är det så. Det här blir ju som att hitta den här fyrkanten som ska ner i leksaken. Du vet när man ska hitta formerna. Och det är verkligen, det blir lite så. Och det kanske kan vara begränsat ibland. Men just i vår fall så, okej, det måste vara större än 3,5 miljard. Eller det är det vi har att investera. Och då kan man komplettera med aktier eller så vidare. Så det finns en hel del flexibilitet i den här modellen. Men storlekskravet att investeringen måste vara runt 3 miljarder plus, det finns ju där. Och det är ju så att det är ett ganska stort belopp och det finns ju massa bolag, men det kanske inte är jätte många bolag. Så det finns ett begränsat bolag som antal bolag att titta på. Och för oss är det intressant, för vi vill ju komma åt lite större bolag. Vi behöver ju få lite större verksamheter i våran portfölj för att det ska kunna påverka vårat värde till slut, så att säga. För vi kommer ju bli huvudägare i det här bolaget sen efter vi har löst upp den här SPAC-en, så att säga. Hittat bolaget, gjort affären, då kommer ju Bure vara en långsiktig ägare i det där. Så det är så det ser ut. Har du en bild av vilket bolag det kommer vara eller mellan vilka det står i?
Nej, men vi har ju satt upp en drömbild, en liten så här önskelista inför jul, så att säga. Var ska, hur ska det här se ut? Som man får göra. Och det blir ju rätt nära det vi håller på med. Vi tittar ju mycket på produktägande bolag, så att säga, med en intressant marknadsposition, kommit en bra bit på väg, fått den acceptansen som man kan bygga vidare på. Internationalisering, ganska tydlig marknadsnisch som man liksom kan ta ut i världen. Det är det vi har gjort med Micronic, det är det vi har gjort med Vitro Life och alla de här andra verksamheterna vi tittar på. Det är liksom, det är ett smala, tydliga marknadsnischer som man går internationellt med en unik produkt eller erbjudande, så att säga. Och för att förtydliga, den här drömlistan du hade på julafton, är det ett bolag eller är det flera? Nej, det är ett bolag, absolut. Vi kan göra flera, men då ska allting göras samtidigt. Och jag är inte helt övertygad om att fler kroppar i samma affär. Det är inte lättare i alla fall. Så det är nog, det är ett bolag ska det nog vara. Ett bolag, och det är någonting du har kikat på nu? Absolut, det har vi letat efter och jobbat med sedan de här 20 månaderna tillbaka. Ja. Nu ska jag ta en fråga vi fått från en tittare. Som undrar, Value Teddy som undrar, hör gärna hur han ser på konkurrensen mellan SPAC och Bure om potentiella förvärv. Mm. En bra fråga. För det här är ju, det var ju någonting vi tänkte på initialt när vi satte ihop det här. Kommer det här bli liksom, se konstigt ut, intressekonflikter, ska jag sitta på dubbla stolar och så vidare. Och vi konstaterar att den typen av verksamheter som ACQ tittar på, som är 3 miljarder uppåt, det är större verksamheter än vad vi egentligen kan göra i Bure idag. Rent kapitalinvesteringar. Och det gör att vi kan ju bli, alltså 20% av det här 3,5 miljarder, det blir större verksamheter. Och det är liksom vår ambition att hitta de här lite större verksamheterna som har kommit lite längre på vägen och som behöver liksom hjälp att ta det till nästa nivå. Så jag tror det däremellan finns det ingen konflikt. Sen att jag sitter på dubbla stolar, det har väl att göra med att vi är lite snåla. Det blir ganska kostnadseffektivt att göra det på det här sättet. För att SPAC ska ju inte kosta någonting så länge vi letar, så att säga. Nu finns det ett visst arvode här emellan, 15 punkter, så det är väldigt lite. Men det var för att man får inte göra saker förtjänstfritt i Sverige skattemässigt. För du kan uppstå skatterisker på båda sällan, så att säga. Så det finns en viss avgift, men den är ganska liten i sammanhanget. Men det är inte därför vi gör det. Vi vill ju göra det så låg kostnad eller så billigt som möjligt för att kunna få så stor möjlighet som möjligt. Så också att Bure har, alltså som bolag har optioner på Buresbacken? Ja, vi har ju då en, i och med att vi sponsrar satt ihop det här så har vi en sponsoroption heter det. Så 100 kronor i aktiekursen från början så att säga. Om det går upp över 130 så har vi en options som kan falla in. Men det är efter 5 år kan vi börja växla in den här, så att säga. Och glömde fråga, är det så att ni letar i Sverige? Norden har vi sagt. Norden? Mm. Men vi har sagt att huvudkontoret ska vara i Norden, för att det är väldigt svårt att vara den typen av ägare vi är. Att vara ganska nära, engagerade och tillgängliga med någonting som ligger på andra sidan världen, så att säga. I Amerika eller Asien med huvudkontoret. Därför jag tror att Dag och Johan på 00-talet, alltså, de hade en kyrktornsprincip. Jaha, vad var det då? Jo, det var att om du ställer dig i kyrktornet ska du kunna se huvudkontoret, för då kan det vara riktigt nära. Ja, vi ser lite längre än så. Det är nordiskt perspektiv på det. Men det är en internationell business. Det är som Vitro Life och Micronic och många andra våra bolag. Det är 99% ju internationellt. Liksom. Ja, men det är mycket man pratar om just i Sverige. Att man kanske är, även om man är home bias i Sverige så får man en stor exponering globalt för mycket av våra bolag, alltså exporttunga. Så att vi är inte så många här i Sverige, så vi har ingen riktig hemmamarknad att prata om. Den här frågan från Slarviga Svante som undrar, varför har man genom historien helt undvikit fastigheter och skog? Det är väl ändå svenskt, om man ändå ska vara här i Sverige, som exporteras. Inte fastigheter, men skogen. Ja. Jag kan ingenting om fastigheter. Det är nummer ett. Och inte skog heller för den delen. Nej, men vi har valt bort några av de här segmenten. Det är väl samma med egentligen råvaror och sådana här saker, shipping och sådana saker. Vi har inte varit inne i de områdena heller. Det är tillfälligheter, men det är bara för att vi inte kan någonting om det. Och jag tror att om man ska hålla på med fastigheter så ska du nog bara hålla på med fastigheter. För det är ett ganska
Den är ganska tajt den här marknaden. Och var lite där, då är det nog inte innersta kretsen. Och det ska du nog vara när du håller på med fastigheter, tror jag. Ja, men kul. Då, och skogen var typ lite samma. Ja, lite så. Ja. Men det har aldrig varit liksom på tapeten. Jag har älskat det här med, tyckte det här med innovationer är spännande. Så det är liksom det vi håller på med. Miljonär innan 29 undrar... han undrar hur du sparar själv. Inte bara svara typ månadssparar i aktier och fonder, utan hur sparar du själv, Henrik Blomqvist? Jag sparar i aktier. Faktiskt. Bara? Egentligen bara aktier. Det är boende också, men det är väl en form av sparande. Men annars är aktier, egna aktier. Och när du säger aktier i plural, är det någonting mer än bure? Det är begränsad portfölj, begränsad aktivitet, ganska väldigt långsiktig i framförallt svenska framgångsrika starka bolag. Och bara för att förtydliga, det här är också viktigt med insyns, alltså starkt insynsägande. Är det så att du är en stor aktieägare i Bure också? Stor är väl kanske att säga. Vi har aktier absolut i Bure. Och vi har ju ett så här LTI-program, alltså ett årligt kommer ett aktieprogram som gör att aktien är viktig för mig, att den går åt rätt håll. Så skin in the game har du? Absolut. Ja. Du Henrik, det var nog det sista vi hann med i det här avsnittet. Jag är så otroligt glad att du tog dig hit, för jag fick så många roliga svar. Det är ja, så mycket jag har att komma ihåg härifrån. Men Sparpodden är alltså slut för denna gång. Men på onsdag är vi tillbaka igen. Och då är det till investmentbolag. Missa inte det, på återseende. Och tack för att du var här, Henrik. Tack så jättemycket. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer så har vi fler videor här borta.